Årets skyttekung. Plats nummer 3. Olle Eriksson. Skyttekungarnas skyttekung Olle Eriksson har prenumererat på det här priset sedan 2013, men får nu stiga åt sidan. Som nybliven pappa har vårt anfalls-S inte spelat lika mycket den här säsongen, men ändå mäktat med 5 mål på 5 matcher och håller sig på så vis med plusstatistik i maratontabellen. 70 mål på 62 matcher, ja, det är ändå värt en stor applåd. Plats nummer 2. Tolga Duran. Superturkarnas superturk började säsongen med att bränna en del lägen, men han vaknade till lagom att solen kikade fram och honungen tinade. Då trivs han som allra bäst, och med 7 mål på 9 matcher kan Tolga titulera sig som klubbens näst bästa målskytt genom alla tider. Plats nummer 1. Oskar Kisk. När Kisken till slut slet sig loss från Kviborgs koppel och bytte från högerback till anfallare inför säsongen, ja, då blev det stor succé. 9 mål på 6 matcher är ett imponerande facit, och vår baltiska bomber har verkligen varit löken på laxen i många matcher den här säsongen. Årets skyttekung 2017, Oskar Kisk. Välkommen upp på scenen, Oskar Kisk!